God morgon. Och välkomna till min kanal. Nej, det här var inte bra. Jag får hålla i det. Idag är det onsdag. Matilda, hon är trött som vanligt. Nej, inte farligt. Idag är det då onsdag. Jag ska ut i stallet nu, släppa ut hästarna. Jag ska rida Neon nu ifall paddocken tillåter det. Om den inte är fryst så ska jag rida honom. Och sen så ska jag longera Nemo eller något. Jag har en... Paddocken är... Den hade nog gått att harva upp. Den är liksom... Eller om den får tina några timmar. Här i kanterna. Där det är vallar. Så är det ju mjukt. Man hade ju ridit upp den liksom. Men man får tänka på Neons gamla senskada också. Jag har bestämt mig för att vi släpper ut alla hästar nu. Och sen när jag har mockat klart och fixat allt i stallet. Så rider jag Neon. Och sen Nemo. Men vi ska även lastträna Nemo idag. God morgon grabben. Du sömner. Okej, så nu tänkte jag att vi släpper ut hästarna. Nemo och Heime går i hagen där. Tillsammans. Och Neon går den stora. Som jag har gjort lite mindre nu. Det är fortfarande gigantiskt men... Jo, jag har gjort ett litet omslag på Emils hov. Det ser ut som att han har en hoppbult, men det har han inte. Utan han har tappat en sko. Och han är väldigt öm i sulorna. Så att... ja, jag ska göra ett sista försök med att hitta skon i hagen idag. Oj. Och jag gör inte det så får jag boka hovslagen. Ja, för så här kan vi inte hålla på. Så det jag har gjort är att jag har lagt bomull så att det blir mjukt. Sen har jag tagit en sån flexilinda och lindat och sen har jag tejpat. Jättebra. Nu ska han ut i hågen. Nånis väl ut. Jag fick stänga gallret för han stod där och bara... Grinden. Ja. Oj, den var stängd också. Men här börjar jag stänga den efter mig. Där. Jo. Hej mig och Neon är ute. Så nu är det dags att göra transporten redo för Nemo. Igår så var han inne i transporten med mellanväggen helt tajt. Jätteduktig. Och idag tänkte jag att vi skulle göra samma sak. Att jag börjar ha den lite breddad. Så han ändå känner lite confidence. Och sen så backar jag ut han som bredd. Eller så tar jag ihop den. Tänkte jag. Nej. För nu, jag hade redan här på sig där. Jag behöver inte ha den. Nu är den helt breddad. Så gick han ju på igår. Så jag tänker att vi börjar med den typ där. Och sen så har han lite mer plats. Och sen går han in. Sen backar ut ett par gånger. Och sen fäller vi ihop den och så får han stå där. Detta tänkte jag att vi skulle göra idag och imorgon. Och sen nästa dag i helgen. Så får jag med mig någon som stänger bommen. Så, yes.
Sonja och mor. Kom. Vi ska ut i hagen. Hagen är inte ditåt. Så. Kom hem. Du ska få vatten, Amy. Du är med, Nemo. Ska hämta vatten. Nej, Nemo. Nemo hotar alltid med munnen och Amy med baken. Men du ska alltid tränga in sig i ett hörn. Gå bort därifrån. Akta stängslet. Ni behöver inte stå. Jag vill inte att ni ska vara så nära hörn och stängsel. När ni leker. Alltså de är så här. Det är inte så Benjamin. Han kunde ju bita så på Amy. Men de här två. De är liksom att de är som unghästar. Som liksom biter varandra. Fast de biter inte varandra utan de leker. Men alltså Amy. Alltså. Alltså två fullblod. Ja. Ni är ju speciella. Men sluta, Heavy. Och nu så tänkte jag att jag skulle mocka. Så, boxarna är mockade. Neons box brukar jag skrapa under den här kanten. För han har inte ens att liksom sprätta ut allt spån i hörnen. Så jag hjälper honom lite. Och inte jag så. Hemi är också fint. Nemo också fint. Så nu är det dags att packa lite hö. Och sen efter det fylla lite vatten, lägga i kraften i blöt innan jag är färdig. Nu är klockan 10:12. Nu blir det lite motljus här men jag vet inte vad jag ska göra annars. Det får bli det. Jag tänkte fixa lite foder. Jag har ju slut på både lucern och kraft. Det tog slut igår så det ska jag få köpa idag. Så jag blötlägger B2 nu så länge. Och sen så får jag blötlägga det andra när jag har köpt det. Jag har lite lucern kvar. Jag ska in och fika med mamma och pappa om typ en kvart. Och jag hade velat longera Nemo innan dess. Så när jag gjort detta så ska jag bara suppa av stallet. Och sen ta in och longera Nemo. Jag skulle verkligen vilja ha ett så här walkertäcke. Så någon som säljer ett walkertäcke så i storlek full i så här vindtäcke så hör av er till mig.
hjälpen var att jag bara väntade ett par timmar. För nu är paddocken helt, alltså, tinad överallt. Ja. Det blev en snabb longering. Alltså jag tycker han har börjat gå ur sig lite sen flytten. Han tog ju det lite hårt när han flyttade. Men han ville äta i början. Två veckorna. Så ska jag foda på han med mycket lusen. Får vi se om han har börjat äta lusen. Även särskilt. Så ja, vi får se. Men det ska nog bli bra. Sen så får han fri tillgång på hö i princip. De har inte ätit upp sin frukost än. Och de ska få lunch nu. Och då så har de så att de klarar sig till de går in ikväll. Så, nu ska vi se vad klockan är. Jag ska in och äta lunch i alla fall. Och sen när jag gjort det ska jag ut stallet igen och rida neon. Klockan är 10:50. Så ja, nu ska jag in. Jag ska bara ge dem lunch först, men det är på vägen. Och lite vatten. Men vi syns när jag är ute i stallet igen och ska rida neon. Jag är tillbaka i stallet. Jag har... Klockan är 13:44. Jag har varit nere på ridbanan och lagt en bom i varje hörn. För jag tänker att det kan vara bra... Ett bra sätt att inte fuska med hörnpasseringarna. För det brukar Neon kunna göra när han är lite sur. Tänker att vi ska testa det. Han är ju svår i höger varv. Och få in rumpan på han. Så då kanske han är lite enklare att börja bomma. Vi får se. Men. Nu ska jag ta in Neon och fixa Neon i honom. Sen när jag ridit honom så är jag klar i stallet. Då ska jag packa ihop lite saker jag sålt på min bloppis och skicka iväg de sakerna. Och sen så ska jag åka och köpa foder. Och sen är jag klar för idag. Eller när jag ska ta in hästarna ikväll. Men, nu fokuserar vi på att ta in Neon. Någon är inne. Jag funderar på om jag ska klippa honom en till gång. Han har börjat bli lite långhårig. Alltså han är framförallt lite fluffig i ansiktet. Eller han är inte fluffig, men han är långhårig. Nu är han skitig där. Då har sovit i kis. Man ser ju fortfarande att han är klippt och så. Här börjar triangeln försvinna lite. Men ja, så han är inte så... Han är mest under magen när han är fluffig. Nej, men så jag tror att jag ska klippa honom i dagarna nu. Får vi se. Ja, för du är ju så snäll att klippa så det går ju fort ändå. Din familj.
tror Daniel. Kolla in här, var skitig. Men jag tänkte att det skulle bli rätt skitigt, så jag tog saljorden som ändå skulle in i tvätten. Och skydden behöver också tvättas nu. Så att lite smart får man ju vara. Oj, nu var vi inzoomade. Hello! Klockan har hunnit bli 15:22. Jag har schamponerat Neons ben för att han var så himla skitig. Efter ripasset så är han klar att gå ut. Ska du ta ögonen och äta? Ja, titta vad fina de blev. Så här vit schampo eller vad man ska säga. Och nu är jag färdig. Klockan är 4 tror jag. Ja, 4:05. Jag har stått och putsat lite grejer nu. En halvtimme. Så nu tänkte jag att jag skulle ta med mig sakerna som jag har sålt. Sen ska jag in och paketera detta. Och sen så ska jag åka och köpa foder och posta paket. Vi kan se om jag kan filma någonting på när jag köper foder. Vi får se. Annars så syns vi när jag ska ta in hästarna ikväll. Nu är jag ute i stallet igen. Jag har termobyxor och gummistövlar på mig. Jag ska fixa det sista med maten. Jag köpte ju lösan och kraftfoder. Så jag, när jag kom hem från
affären så la jag i lucernen i blöt. Så den är klar nu. Så jag ska bara lägga i betfond som jag blötte tidigare. Idag ska jag lägga i det andra. För jag har det i hinka här. Sen har vi Nemo. Nemo ska även få lucernhack. Så det ska jag göra då i ordning. Nu är hästarnas mat klar i alla fall, så att det är dags att börja ta in dem. Nu är alla hästar belåtna. Ja. Nu börjar det regna. Nisch. Ni har fått mat. Gott. Hej med att du får fulla muggar. Godnatt ibland. Godnatt. Och nå nisch. Min älskade guld. Polle. Pony. Kan denna video nå 150 likes så gör jag en vloggvecka. Då får ni en stallvlogg varje dag i 7 dagar. 150 likes. Ja, hoppas ni gillar videon så hörs vi i nästa. Följ mig på mina sociala medier. Heter Matilda Kintfors och Stall Matilda Kintfors på Instagram. Sen har jag en bloppis som jag sa tidigare, tror jag. Heter Kintfors bloppis på Instagram. Matti Patti på TikTok. Allt står här nere. Likea videon, prenumerera. Hejdå.